Onsdagen den 19 oktober och jag är ute på en liten joggingrunda. Det har varit svårt att få till någon rutin. När dagarna blir långa på jobbet, då kommer jag hem och är trött och orkar inte ut. Och så fastnar jag i soffan. Men nu är jag ute. Det är soligt väder och jag springer en lite mittemellan lång runda. Sådär. Nej, jag springer en kort runda, men det får vara mittemellan långt nu. En liten återkoppling på det svenska valet. Där kan man säga att det jag pekade ut som de två viktigaste frågorna före valet. Global jämställdhet eller jämlikhet och klimatfrågan får en ytterst blygsam plats i den nya högerpopulistiska blocket som bildar regering. Global hållbarhet adresseras genom att vi ska ta emot färre flyktingar och allmänt se till att stänga gränserna så mycket vi kan. Och dra ner på biståndet och se till det som är bäst för Sverige. Och klimatfrågan adresseras genom att man tillsätter en 27-årig klimat och energi, nej inte energi, vad var det? Ja, klimatminister i alla fall. Så vitt jag förstår så är denna före detta ordförande i Liberalernas ungdomsförbund en högst kapabel person med mycket bra åsikter. Så inget ont om henne. Men som 27-årig kvinna så kommer hon ju få det tufft att göra något annat än möjligen bara gisslan, alibi och ett försök att lugna Greta-generationen. Lycka till kan man säga, men jag missunnar henne inte jobbet, om man säger så. Nej, det är dystert. Det är dystert. Men det är demokrati. Ibland väljer folket något som jag tycker är fel. Och då får man stå ut med det. Väljer folket rasismen så får det väl bli rasism då. I alla fall till en dryg femtedel. Fy fan. Bäst att springa vidare. Nu har jag sprungit snart 3 kilometer. Det känns helt okej. Det är 1 kilometer kvar ungefär tills jag är hemma. Det känns lite i vänster knä. Men flåset känns bra.